Vi ska snart berätta historien om hur Göteborg blev ett världsnav för melodisk dödsmetall. Men först ett besök i en annan stad som också hamnar på rockkartan under 90-talet. Så vart är vi på väg? Är det kanske till Örebro och skivbolaget Burning Hearts kontor? Ja, band som Hives, Nasum och Millencolin får ursäkta. Vi ska faktiskt längre norrut än så. Umeå, björkar, universitetet, veganer, men nu också. Lyssnar du på hardcore? Ja, ibland. Det är hårt, men vad betyder core? Ja, hardcore är något förenklat det som händer när punk möter ännu hårdare musik. Och på 90-talet, ja då blir Umeå Sveriges hardcore-huvudstad. Ja, rent av en metropol även internationellt. You know, the band Refused is from here. I think is Abinanda from here as well. So two of the biggest hardcore bands in Europe are from here. Och när musiken dessutom kryddas med politik, veganism och rent av en helt ny livsstil, ja då vaknar även svensk media. Och av någon anledning har Umeå blivit ett slags centrum för den här rörelsen som kallas för straight edge. Och bandet som mer än något annat blir symboler för hela den här rörelsen, det är Refused. Vi tar avstånd från alla droger. Vi kan inte bara hålla på och snacka utan vi måste förändra oss. Det är protester mot vår livsstil. The real revolution starts within. Är det så att bandet Refused uppmanar till attentat i sina låttexter? Det hävdar Scan i ett pressmeddelande. Helt plötsligt brinner det några Scan-bilar i Umeå så får Refused stå till svar för det. Kött, är det bra eller dålig mat? Absolut livsnödvändigt för djuren att inte äta dem. Man fick vara ett riksvegan i flera år. Det är så jävla bra att Greta Thunberg finns. Man slipper vara riksvegan. Det är ganska härligt. En riktig Åsa-Nisse-version av Greta Thunberg. Det var hela mitt 90-tal. Vi gör en serie om den hårda rocken som satt Sverige på världskartan. Vad har Refused för plats i det där? Vi är varken punk eller metal. Vi är som i någon slags gråzon mitt emellan. Att våran härifrån upp är vi punk, men härifrån ner är vi ganska metal. Ja, utan att fastna i genreträsket så kan vi konstatera att lika viktiga som Refused är för scenen i Umeå så finns det ett Umeåband som är minst lika viktiga för Refused. De är perfektionister och nu är de här med Meshuggah! Jag såg Meshuggah på Vännäs Folkets hus 87 live. De lät som Anthrax. Jag tyckte det var så bra. Jag var sån en nördfan. Jag lärde mig headbanga när jag stod och kollade på Meshuggah på Galaxen. Jag var besatt av dem. Vet ni vad de säger om er? Nej, vill jag veta. Vill du veta? Vet du har de sagt något till dig? Sitter du inne med info? Det är den där lilla där. I och med att vi då var ett Umeå-baserat band så där var det ju hardcore versus metal. Så det var mycket konserter var ofta både hardcore och metal blandat så man tävlar lite Genom publiken. Den tävlar mot Refused då. Yes. Till exempel som var ett band som vi kom upp ungefär samtidigt och det har gått bra för bägge banden sådär. Och ett suveränt band än idag. Helt absurt att tänka sig att Meshuggah vid någon punkt tänkte att de behövde tävla med oss. Det var ju inte något krig. Vi hade ju ingen beef med Refused. Det har vi aldrig haft. Det är ju världens coolaste snubbar. Och jag tror att just den här sena outputen, den här rabiesmittade råttaprylen, den byggde vi ihop med thrash metal headbangingen. Så några år där så gick vi hårt åt våra kroppar utan att veta varför. Och det tror jag fan är deras fel. Ja, med eller utan sparring från Refused har Meshuggah fortsatt karva ut en helt egen intrikat nisch inom den hårda rocken. Ja, i metalvärlden är Meshuggah något av det mest aktade vi har. Vi ska återkomma till det senare i den här serien. Men tillbaks till Refused nu. Alltså vi tänkte att det vore skitkul att släppa en singel, var vår plan. Alltså nu har man varit på Grammy-skalan och turnerat i USA, så det är så här, det gick lite överstyr. Jag tror att det är jättemånga av våra hardcore och punkkompisar ute i Europa och USA som var så ganska roade av att i Sverige, där var vi på tv och där var det
Det var med i dagstidningen och det ska vara debattprogram. Då flyger vi ner i Lycksele så får han snacka debatter. Störta kapitalismen, avskaffa parlamentarismen. Och att de var ganska roade på att i Sverige var vi liksom rockstjärnor och i resten av Europa då var vi verkligen bara, men här... Alltså man spelade på såna här ställen bara. Och ja, men vart ska vi sova? Ja, men det finns någon garderob där borta. Så att de var som ganska roade av den liksom kontrasten. Okay, we're with you from Sweden. Ja, men hundratals punkspelningar runt om i världen tar också ut sin rätt. För när vi kommer fram till 1997 och Refused ska spela in sin ambitiösa 3:e skiva, då har de starka viljorna i bandet dragit åt så olika håll att de knappt kan vara i samma rum. Vi skaffade en ny replokal utan att säga till Dennis och Jon vart den var. Vilket är ju som ganska... Det är ju rätt... Det är rätt douchigt. Ja, men det är som så här, personer som inte riktigt kan deala med verkligheten. Vi kände att vi höll på med vårt magnum opus och så kom du och då kände du det utanför. Ja, men då så kom jag till replokalen och så kunde jag säga så här grejer som att det är väl okej, musiken är bara ett fordon för revolutionen så jag bryr mig inte. Alltså, du vet, de har repat liksom en månad och så kommer jag in och säger någon sån grej så drar jag därifrån. Inte bästa förutsättningar för att göra en skiva. Ja, det finns till och med dokumentärer om exakt hur dålig stämning det är i Refused runt den här tiden. Så vi snabbspolar oss fram till slutet. Det är höst 1998 och mitt under pågående USA-turné bestämmer de sig för att lägga ner. Sista spelningen, den sker illegalt i en källare i en stad du förmodligen aldrig kommer höra namnet på igen. Harrisonburg, Virginia. Även fast vi har bestämt att vi ska lägga ner så är det en otrolig sorg för oss. För att vi vet att vi bara, ja, men det här är sista spelningen vi gör tillsammans. Hur ska jag liksom avrunda? Tack så mycket, nu lägger vi... Alltså, du vet, så jag var så sjukt nervös över liksom vad jag skulle snacka om. Och 5:e låten så bara stormar polisen stället och stänger ner det. För dem är det bara så de ska skicka hem några små ungar så här. Nu räcker det, bra, spring hem nu. Liksom så här, schas iväg. Då har ni busat färdigt liksom. Och den lättnad som vi alla kände. Att vi bara så här... spelning avbryts, polis uppe på scen. Du vet, det var helt otroligt. Alltså här i efterhand låter det kanske som det perfekta slutet. Men där och då har de desto lättare att hålla sig för skratt. Det var inte som att vi upplevde att bara, nu har vi gjort vårt magnum opus, nu jävlar, nu krossar vi världen. Utan det var som att vi gjorde en platta som slet oss sönder som band och åker hem i fiasko. Att det var ett misslyckande, det kom inget folk, nu lägger vi det här bakom oss. Och det var ju sorgligt att det slutade så här. Ja, bandet gör till och med ett avskedsmanifest där det skrivs saker som bränn alla våra bilder och refused are fucking dead. Och visst, de lyckas begrava bandet men inte döda Refused. Och så ett halvår senare så ringer de på och bara, nu spelar de New Noise på MTV dygnet runt. Man bara, va? Vi skrev en video och då sa Jocke Åhlund, jag kan göra en video, och sa till den här låten, sa Jocke, nej, vi ska göra till New Noise. Hade Jocke sagt den andra låten, nej, då kanske inte heller hade suttit här och snackat idag. Jävla Jocke Åhlunds fel. Alltså hur västerbottnisk man än är, hur mycket självsabotage man än försöker sig på. Ja. Ibland har man så tur så många gånger eller att det råkar gå bra. Men när New Noise spelas som mest, ja, då finns det alltså inget band att intervjua. Vilket kanske inte bara är något dåligt. Jag tror inte att vi hade där och då liksom varit så här rumsrena och att vi hade tonat ner. Men jag var ju helt bindgalen. Ja. Jag tror att det hjälpte att vi inte var där och fuckade upp det. Nej, vi hade sabbat det så jävla snabbt. Alltså, det går inte att fatta. Ja, men när Refused själva går under jorden så är det istället andra musiker som sköter snacket. Skivan The Shape of Punk to Come hypas av världens hårdrocksadel och framförallt blir den en obligatorisk referens för en ny generation metalband. Limp Bizkit, P.O.D. och inte minst Linkin Park. Linkin Park säger så här att without the shape of punk to come there wouldn't be any Linkin Park. Det är ju troligtvis inte sant. Jag tror inte att det finns något band som har
bildats kring ett enda album. Linkin Park. Vad säger? I don't think there would be a Linkin Park without Refused. When we were recording and when we were mixing, I remembered like A being Hybrid Theory to this album. Jag accepterar inte det. POD, Paramore. Min kropp stöter ifrån sig den här informationen. Ja, vare sig Refused gillar det eller inte så är de alltså inspiration till miljontals sålda Linkin Park-album. Och med åren växer även efterfrågan på en återförening. Vi la ner och spelade liksom på kafén och skivbutiker i en extremt perifer liksom subkultur. Och så återbildas vi och då spelar vi på Coachella. Så det är liksom, den resan är ju nästan inga andra i våran värld som har gjort alls. Ja, 2012 återuppstår alltså Refused på den stora supertrendiga Coachella-festivalen i Kalifornien. Vilket också blir startskottet på både ärovarv och ett nytt liv som band. Nu kan vi göra det här på nytt. Kan vi liksom börja om och så kan man faktiskt försöka njuta av den här skivan. För det fick vi aldrig göra. Det var ju inget njut på en enda av de där spelningarna kan jag säga. Jävligt onjutig stämning. Ja, det tog nästan 15 år men till slut fick Refused sin belöning. Vi ska byta stad nu och haka på den kanske vanligaste frågan när det handlar om hårdrock och Sverige. Melodic